Att arrangera utvecklingssamtal med att skicka mail kan kännas lite bökigt, men det går att göra via nätet. Du kan börja med att gå till OneDrive, skapa en Excel-arbetsbok. Här har jag redan skapat ett. Jag har döpt det till utvecklingssamtal, men jag ska fortsätta att redigera den. På ena fliken har jag vecka 7, väljer jag ha en flik till, trycker på plusknappen, dubbelklickar vecka 8. Så här. I första kolumnen har jag på raderna satt in klockslag. Och i kolumnerna har jag satt in veckodagar. Och här är då meningen att jag skickar en länk till föräldrarna. Och föräldern kan då skriva in sitt namn i cellerna. För att dela det här åt föräldrarna går jag till Dela. Jag väljer Skaffa en länk. Och av dessa alternativ måste jag välja den som är lägst ner. Redigera länken är viktig för att föräldrarna ska kunna fylla i. Ingen inloggning krävs av den orsaken att det ska inte behöva använda ett EduVasa-fi-lösenord för att komma in här. Det är givetvis möjligt att man tillsammans med sitt barn fyller i så att barnet loggar in, och då använder vi alltså denna. Efter det här kopierar jag länken. Och efter att jag har skickat länken till föräldrarna så klickar de på den eller klistrar in i browsern och kommer fram till den här sidan. Och här kan de ännu inte fylla i någonting, utan de måste välja redigera i webbläsaren. Och då de har kommit in så kan de fylla i en cell. Här är det viktigt att veta att vem som helst av de som har länken kan i misstag också skriva över.